God morgon eller god förmiddag är det väl. Ja. Alltså det är ju så när man är på såna här träffar så då umgås man jättemycket med människor, både nya och gamla bekantskaper, och det är vansinnigt trevligt. Man tar något gott i glaset, man pratar och så. Och då kommer den här kameran inte upp av någon konstig anledning. Nej. Och sen kanske det är inte så kul att titta på när vi sitter och tjötar och sådär. Så det är en ny dag. Så ska vi säga. Ja. Ny dag är det. Och idag så, det händer massa grejer idag också. Det ska vara dryckesprovning idag och det ska bli lite rock på kvällen, rockband ikväll och lite sådana här saker. Och vi är på väg nu för att preppa lite grann inför dryckesprovningen med Brygghus 19. Så det ska vi göra just nu. Är du redo för att gå? Ja. Ja. Då ska vi ta och gå nu då. Då gör vi det. Ja, sitt kvar så kör vi vidare. Ja. Woo! Vad är det man säger, Lena? 1, 2, 3 så kommer en skur. Jaha. Men efter regn kommer solsken. Wow. Det var nästan lite... Det kändes lite grann som en dikt. Är det inte så? Det var inte din i alla fall. Det är en fin dikt var det. Nu är vi på G ner till restaurangen för att förbereda för dryckesprovningen. Det hade kommit en ny bil. Undrar vem det är. Är det någon hemma, tror du? Banka på dörren och se om det är någon hemma, Lena. Är det någon hemma? Jag vet inte. Eller har de... Är det någon hemma överhuvudtaget, eller? Det är någon hemma. Hallå! Då stör vi maten. Ja. Är det? Vi lyssnar på er också. Ja, gör inte det. Ja, men vi tittar på ert program. Ja. På dagen. Det är ingen annan som gör, så varför ska ni göra det för? Hallå. Hur är det? Är det restaurangen? Är det... Ja, längst ner. Gatan rakt ner. Det är bara till följa tills man trampar sig blöt. När det blir blött, när det börjar bli blött, då tar du höger. Okej. Och då när du har gått tillräckligt där vi och då sitter du en stund och blir det också blött. Fast det blir ett annat inombords blir blött då. Ja. Syns det? De kände vi sedan tidigare. Och Brygghus 19 står redo. Börjar det bli dags för lite dryckesprovning och här kommer de med sina paraplyer. Men det regnar inte nu. Ingen regn. Så här har vi restaurangen. Och stort är det. Det är lite tråkigt väder just nu, men annars här, igår var det ju fullt ös här inne med uppträde och grejer. Så att, är du taggad? Biljetten. Ja, det har jag ingen. Ja, nya påstigare. Nypåstigna. Och här preppen är här inne. Här är preppen, ja. Ja, ni är redo? Yes. Ja, vad bra. Det är bara att köra på. Yes. Ja, hon är där. Ja, där är det. Läsledare. Filetterna behövs. Jättebra. Ja, tack så mycket. Tack. Ni är era biljetter. Här är det taggare. Eller så är det så att de är väldigt törstiga som sitter här. Kan det vara så? Jajamensan. Ja. Att ni fick att smaka på något nytt. Ja. Så därav blev det att Brygghus 19, för det var där vi faktiskt bryggde tillsammans första gången i Vittele, lilla bryggeri, hembryggeri. Så det är den sanna historien. Den har inte de Magnus berättat. Men nu kanske jag har möjlighet att konfrontera den här historien nästa gång jag ser honom. Vi ska inte hålla er på halsen för jag tror att ni är lite törstiga och sugna på att prova lite drycker. Stämmer det? Nej, är det så? Vem sa nej? Och vi gör samma sak som tidigare. Vi tittar på färgen, vi doftar och vi smakar.
Känner ni några andra smaker på denna jämfört med Smugglarhamnens till exempel? Den här var godare. När man dricker denna så hör man inte gräsklipparljudet i bakgrunden. Här blir det en torrare öl, men du får ändå ut lite av själva smaken från humlet. Som om det vore en IPA. Det var någon igår som sa det till mig igår kväll att jag dricker bara pilsner, jag dricker inte IPA. Det här är ju en pilsner, men som Magnus sa, man har alltså använt IPAns humle i den, så du får ju en touch av det, mer smakrikt och så vidare. Så det här är ju, ska man säga, någon mitt emellan kan man nästan säga, va? Ja, det man skulle kunna klassa som en... Man försökte introducera någonting som man kallar för IPL, alltså India Pale Lager en gång i tiden. Men här ser vi att det är en amerikansk lager. Ja. Det funkar med osten. Gör det? Ja. Annars är det inte min grej. Va? Jag kan dricka upp den. Nu har jag Ja, lite en annan smak. mumma. Det är ingen öl man tar med sig i bastun. Nej, men innan och efter kanske. Timmar går och timmar kommer. Nu är vi här uppe igen. Vad gör vi här? Vi ska ha trevligt. Ja, ni ska ha trevligt, ja. Ja, och så helt plötsligt kommer det upp en bubbel. Jag har den här med. Det är frågan vilken vi ska liksom börja med. Vi börjar med min. Här är många bubbel nu. Nej, vi måste prova bägge så man vet liksom. Ja. Ska du också ha lite bubbel? Nej, men jag har här så det är lugnt. Har jag två? Ja, just det. Jag vet två. Vad gör du, älskling? Titta på dig. Ja. Nej, du tittar inte på mig. Jo, det gör du också. Men vi tittar ju på Eurovision och vi dricker gott i glaset och hela rummet är fyllt av folk och det är folk där ute och det är folk där nere och det är folk överallt och det är ju rocken där nere också som kan vi gå ner där nere och titta också sen. Så. Och där ute är det fint väder. I alla fall regnar det inte. Men nu är det Danmark. Ja, då får vi se hur det går den här rundan. Vad tror vi på? Vinner vi? Ja, det är rätt. Ja, det. Jajamän, nu tar vi det. God morgon eller god förmiddag. Alltså det vissa saker kan man inte rå för helt enkelt. Och en av de grejerna är faktiskt vädret. Så i natt har det regnat så in i bängen har det gjort. Inte direkt kallt men det har regnat jättemycket. Så att allting har ju blivit dyngsurt helt enkelt. Ja, det är ju söndag idag. Och det är den tråkigaste dagen på en sån här husbilsträff. Att då ska man åka hem och den gråa vardagen tar vid helt enkelt. Så nu går man runt och säger hej då till vänner och bekanta och diskuterar när man ses igen helt enkelt. Vi ses igen, ja. Hur var det som Ekeberg igen? Ja, Ekeberg firar en del, ja. Ja. Du kommer inte till Ekeberg? Jag jobbar ju. Nej. Ja. Kalle, ta med Mamma Mu. Ja, men nu är det inte Mamma Mu, nu tar det sommarteater. Pappa Bu. Vad är det då? Då är det en sommarteater som heter Trubbel på torpet i Karlskrona. Halsbrytande komedi där dörrar öppnas och stängs i tid och otid. Vad roligt. Och alla spelar olika roller och ska lura varandra och ena lögnen avlöser den andra. Sånt gillar jag. Nu rullas det. Men titta nu, vad händer här? Den där har vi inte sett på en stund. Ha? Inte er heller. Nej.
Det är såna här opålitliga kalskroniter. Ja, så är det. Ja. Så är det. Men det är inte mycket åt. Nej, man får leva med dem. Man vet ju när de är. Ja, jag vet precis. Allihopa, ja. Precis. Inklusive jag själv. Ja, så var det kanske. Jaha, stängde du igår eller? Typ. Ja. Någon måste ju göra det. Ja, Det är bra att du tar ditt ansvar. Ja, jag känner att jag tar en för laget. Ja, precis. Vi vet ju vem där tänker annars. Ja, precis. Den sorgligaste dagen på hela husbilsträffen. Nu är det nästan tomt här. Det står, jag står lite färre. Det står en husvagn eller 2 husvagnar. Och här var det ju fullt av bilar var det innan. Och hela vägen upp här var det fullt. Och det var ju till och med, jag såg det igår. Det var några som stod längre bort också som inte hade fått plats här uppe. Så de var tvungna att omlokalisera. Okej. Så nu är det dags att checka ut. Ja. Och solen tittar fram. Och du har alla korten där, ja. Ja. Alltså det är ju en häftig camping detta måste jag säga. Ja, det är det ju. Den är ju så stor. Ja, den är stor och där är ju faktiskt mycket olika aktiviteter och saker att göra både för yngre och äldre. Ja, absolut. Ja. Och det finns ju de som är fastboende här också i villavagnar. Så de har ju en egen liten klubb. Ja. Så att så de umgås och hänger och vad heter det? Så olika turneringar i olika spel och grejer. Ja. Ja. Så nu ska vi ta och checka ut helt enkelt. Och fortsätta vår resa. Var det nu tar vägen för någonstans? Alltså det är helt tomt här också. Alltså, ja, här står ju en del av de som inte fick plats där uppe, Lena. De fick ju stå här. Så här närmast här tror jag långliggarna. Sen så stod de innanför där vid ett helt gäng. På rad. Ja, de fick flytta om lite grann där. Det funkade inte riktigt som de hade tänkt sig. Men det löste ju så till slut ju. Allting. Och det var ju, alltså servicen är ju helt outstanding. Ja, det var jättebra. Det har varit jättebra. Absolut. Väldigt service-minded och lösningsorienterade. Nej, och det var ju någon som stod där nere som sa att de här såg vattnet och alltihopa. Ja. De stod de längst ner. De hade en bit att gå upp till oss i och för sig. Men de hade ju en jäkla fin utsikt där nere. Det är nog inte så många som badar idag. Det är inte så många som badar. Vad är det vi gör just nu? Vi håller på att gå ner till restaurangen. Och varför gör vi det? För vi letar efter en jacka. Någon har slarvat bort sin jacka. Eller det är din också. Nej, det är din jacka säger du, för jag får ju inte använda den. Nej, men du använder ju den. Ja, det gör jag. Ja, just det. Men det är din. Så att vi letar upp efter en jacka. Och någon har fått med sig den hem så kan det kan ju bli kul att använda den. Med tanke på att det står ju vem den tillhör ganska tydligt på ryggen. Ja. Så att vi ska se här. Det var intressant när vi var här nere när det var sol. Jag tror inte jag filmade någonting här nere. Solen stack till några timmar här vid på lördagen och då var det full aktivitet där med fotboll och bad var det. Så att fullt ös verkligen var det här nere. Jag tror inte glassbaren heller är öppen. Glassbaren är nog inte öppen, ja. Nej, det var den igår. Jajamän. Och där gick vi faktiskt inte in för det var ju fullknökat med folk där inne. Så att vi väntar lite grann. Och vilken strand det var här, Lena. Ser du det? Häftigt. Bra väder så kan jag säga att då tror jag det är mycket folk här nere. Definitivt. Så håller de på att bygga om. De ska ju bygga, jag pratade med Bert, de ska ju bygga ännu fler stugor, ännu fler platser. Så den här campingen ska ju växa ännu mer. Men nu ska vi in till bryggan och se om vi hittar en jacka. Så där då har vi checkat ut och vi har inte hittat någon jacka. Det kanske vi hittar så småningom. Och nu är det dags att rulla vidare. Ja, hoppar du in? Ska jag hoppa in? Ja. Utan att ta ut stödet, men okej, jag köper det.
Så. Så. Ja. Det var det här lite blöta äventyret. Ja, men det har varit kul, det har varit väldigt hjärtligt och väldigt många nya härliga människor, följare, nya som vi inte har träffat, nya bekantskaper och även då självklart gamla bekantskaper också. Just det, stämmer. Så, jättekul. Ja, visst är det. Så vi vill faktiskt säga så här att vi vill tacka alla som kom på den här träffen. Hur många ni nu var, det vet vi inte och det kunde man inte heller riktigt svara på. För de har bokat lite olika så det var lite rörigt ett tag där. Men det var inte riktigt lika många som det brukar vara. Det är så många träffar som sker samtidigt. Så att, men det var trevliga människor de som var här och vi hade trevligt och kul hade vi. Ja. Hoppas ni har haft trevligt att titta på den här filmen. Och kanske ni är sugna på att åka på husbilsträff. Vilken ni nu åker på. Så att vad kommer att hända för våran del är vi nästa år då, Lena? Vi kommer göra en ny husbilsträff. Samma helg, Kristi himmelfärds. Save the date, save the date. Vi kommer att vara mycket duktiga på att komma ut i tid med det här. För det har ju inte varit i år. Så att, men det kommer ut mycket mer information om vad vi ska vara för någonstans och hur man bokar och vad det blir för aktiviteter som vi kommer ta för oss. Ja, helt rätt. Ja. Så det är läge nu att börja stänga den här filmen helt enkelt och säga som vi faktiskt brukar säga. Kommer du ihåg vad jag brukar säga? Nej, hon läser inte det. Nej. Inte intressant. Nej. Ta hand om varandra där ute. Kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då!